Gnomio och Julia flyttar till en helt ny trädgård. Kusten är klar! Nej, det är inte helt perfekt. Men det går. Tänk på alla äventyr vi kommer uppleva. Kolla, här är en pool! Woohoo! Det gick bra! Ursäkta. Åh, Mankini, det där var äckligt. Är du klar? Jag har gjort en jacuzzi. Människorna kommer. Inta era platser. De skulle leva lyckliga i alla sina dagar. När deras värld är i fara. Julia, tomtarna, de är borta! Finns det bara en tomte att tillkalla. Vad i halva gödselstacken? Jag är Sherlock Gnomes och jag beskyddar trädgårdstomtar. Du menar förutom den du bokstavligen just hade sönder? Sönder? Vem är sönder? Nej, men, yeah! 2018. Full fart framåt, bossen! De där tomtarna är i fruktansvärt fara. Från regissören bakom Kung Fu Panda. Vi får inte låta någon höra det här, men de kommer krossa oss alla imorgon kväll. Krossa! Hade jag sa att vi går bli krossade imorgon! Ah! Var beredd på ett äventyr. Vi måste ta oss över den där floden. Vi behöver en båt. Där får du på båten. Som är helt omtomtad. Benny, nästa ledtråd finns i parken. Just en beskrivning kort. Följ bara det blåa strecket på marken tills ni hittar den enorma röda kablon. Akta er, den ser vass ut. Vi får jobba under täckmatten. Kom. Två steg fram. Stopp. Jag sa stopp. Ursäkta, jag har aldrig varit baken på en ekorre förut. Vi är upptäckta. Sherlock Gnomes. Så där skakar inte en ekorre på ändan. Men Kinney, kan du demonstrera? Ser du vad jag gör? Titta, ser du? Ja, det beter dig som en praktrumpa. Premiär våren 2018.